Hej. Tjena. Det var här. Tja, vad har du gjort med håret? Jag har borstat det med en afrokam. Ett våffeljärn. Ja, precis. Ja, men det är huff. Det är det jag ska börja med. Skägget. Ja. Nice. Ja. Det ser ut som att du är fångad av en stormvind. Ja, men det här är lite trolltryggve också. Lite så här allt. Och så, ja, jag vet inte. Okay. Jag är nervös med rösten. Men det är ganska coolt ändå. Det är, Ja. Men du, vad heter du? Ja, det har jag sagt. Erasmus Östergren. Ja. 20 år, kommer från Nyköping. Okej. Okay. Hur kommer det sig att du söker till Idol då? För att jag vill bli artist. Det vill jag. Yeah. Men du, vad ska du sjunga? Fredrik bara sitter här. Jag är fascinerad av hela den här hårdiskussionen. Det är jag verkligen. Jag försöker minnas tillbaka. Men, när mina lockar svallade. Ja, just det, precis. Men det är så länge sedan nu så att jag får ingen kontakt till dig. Okej, men nu kan du väl sjunga lite också så Fredrik underhålls här. Vad ska du sjunga för oss? No Diggity. Oj. Den rackan. No doubt. Ja. Okej. Vi kör. Shorty, get down, good lord. Baby, got them open all over town. Strictly bitch, you don't play around. Cover much ground, get paid by the pound. Getting paid is a forte each and every day to play away. I can't get her out of my mind. Hey, I think about the girl all the time. I like the way you work it. No diggity, I gotta bag it up, baby. I like the way you work it. No diggity, I gotta bug it up, hey. Please excuse if I come across rude. That's just me, and that's how a player's got to be. A still kicking games with the capital G. As the people on my block, I'm as real as can be. Nah, I like the way you work it. No diggity, I gotta bug it up, baby. I like the way you work it. No diggity, I gotta bug it up. We out. Meow. Yeah. Alltså, bästa avslutet. Woo! Oh man. Alltså. Jag får så här lite skogsmulle feeling på din look. Ja. Det är vad jag minns från när jag var liten i alla fall. Ja, men det kan killen från bra. LMFAO också. Red Foo. Uh-huh. Ja. Ja, precis. Ja. Men du, det här med att sjunga alltså. Mm. Det är nog inte riktigt din grej. Det är inte det. Nej, jag tror inte det. Vet du vad No Diggity betyder? Nej, det gör jag faktiskt inte. Va? Nej. Vet du ens inte? Nej. Okej. Okay. Det är väldigt konstigt att välja den låten då. Ja, men jag tycker då att den låten är skön. Den här är lite gung, tycker jag. Ja, så det var därför du valde den? Det är ganska många som har gjort den. Mm. Jaha. Mm. Ja. Ska vi tala om för honom vad det betyder, eller? Det tycker ska jag. Ska vi rösta? Vad ska vi göra här? Alltså här inne så betyder ju no diggity, no guldbiljett. Ja. Tyvärr alltså. Så. Ja. Ja. Tack för att du kom. Tack så mycket. Det var jättekul att träffa dig. Hejdå. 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 Ha det bra. Hur gör man? Så. Så. Hejdå. Hejdå. Ja, han var grym. Han var grym.